finns en väldigt stor profil på sociala medier som varje gång den här personen laddar upp en video på YouTube eller på Instagram, någon bild eller något klipp eller någonting, så handlar det väldigt ofta, i princip alltid, om någon slags sjukdom. Och den här personen har, man kan säga att den här personen har gjort lite karriär på sina sjukdomar. Och de är många och de är random och det är liksom ett konstant flöde av sjukdomar. Och jag brukar tänka att herregud, det är verkligen mycket sjukdom hela tiden. Ja, det här är en förtjusande person som är mycket kompetent och duktig också, men ja, det är konstigt där med alla de här sjukdomarna. Det verkar liksom inte bättre än att jag har blivit likadan. Och jag hatar det. Jag känner mig så arg. Den här videon kommer att handla om sjukdom. Återigen. Och det var verkligen inte den här videon jag ville ladda upp. För att den här senaste perioden, jag har mått så bra. Och jag har varit lite off, men det liksom, jag har bara behövt ta igen mig lite grann. Och jag har sovit väldigt mycket och jag känner att jag börjar få tillbaka mitt liv. Och det har gått åt en hel del energi till det. Men jag har mått bra och jag har varit glad och jag känner att jag har mycket idéer på gång och ja, jag känner mig kreativ och ja. Men då så igår, då hade jag en rutinkontroll uppe på sjukhuset. Ingenting märkvärdigt, så att det var bara att åka dit. Jag skulle alltså göra en mammografi. Jag kom dit och fick komma in på en gång, tog några bilder och så sen skulle jag bara sätta mig i väntrummet och vänta på läkaren, som hon sa. Jag vet inte om det är rutin, om man brukar göra så eller ja, i alla fall så var det som inget märkvärdigt med det. Men sen kom den här teknikern eller sköterskan då tillbaka och sa att de behövde ta några kompletterande bilder, för röntgenläkarna, de sitter och granskar de här bilderna direkt. Så att ja, någonting var det som behövde kompletteras. Ja, så jag gick tillbaka till det här rummet då och så tog vi några fler bilder. Och direkt då vi var klara, då säger den här teknikern att vi behöver göra ett ultraljud. Så då får jag gå in till ett annat rum. Då kommer in en läkare där och utför det här ultraljudet. Jag lägger mig på en helt förfärlig brits, men jag tänker att det här kommer att gå snabbt, så det går väl bra. Den var liksom hård och ja, det liksom passar inte min onda kropp helt enkelt. Ja, det gick ganska fort tills vi kom på ett ställe. Då började det att ta tid och då kallades ytterligare en läkare in i rummet, någon seniorläkare av något slag. Och då beslutar man på plats där att man måste ta biopsi på två fynd som de har gjort. En i armhålan och en i bröstet.
Och jag känner liksom att jag kliver lite utanför min kropp här. Jag har ju nyss för i helvete gått igenom en sån här skrämsel. Så jag känner att liksom, det är inte möjligt. Det kan inte vara sant att sitter jag här igen nu. Ja, men ja, det var ju som bara att göra. Det slutade med att jag var inne där i 1,5, närmare 2 timmar. Tog allt det här. Och jag var så mörbultad. Och då jag var klar, liksom, då jag bara skakade efteråt. Det man gjorde, det var att man stack in en nål i armhålan. Det heter något speciellt, den här tekniken. Och så sen använde man en annan metod i bröstet. Och då fick jag först en stor bedövningsspruta. Eller ja, stor, det är ju för att de är långa liksom. Och sen då sticker man in då liksom en skjutapparat och som skjuter och nyper liksom tag i vävnad då, som man kan dra ut. Och det här gjorde de 2 gånger, så att jag var liksom väldigt så här blåslagen och svullen, och det gjorde ju väldigt väldigt ont såklart. Jag har en bild här som, ja, jag vet inte om det är någon som ens vill se det, men så här såg det ut i alla fall. Ja, så ja, jag som skakade iväg mig där på skakiga ben och kände att det här är ju liksom inte sant. Ja. Det är i alla fall det som händer i mitt liv just nu. Jag känner fortfarande att jag kanske är lite lätt förnekelse över det här. Och jag känner mig mest jävla förbannad faktiskt. What the fuck? För att jag är inte den här personen som den här personen jag beskrev i början. Jag hatar och liksom att det ska fokuseras på sjukdom precis hela tiden. Alltså det är... Ja. Jag ska inte säga för mycket nu för att jag är ju bara arg. I alla fall så ska jag tillbaka till läkaren om en vecka. Jag trodde först att det var den 9:e, men det är den 8:e som jag ska tillbaka. Och varför jag gör den här videon, det är för att jag vill dokumentera det här. Jag vill ha det här dokumenterat. Utifall att, precis som förra gången, så ja, sa jag ju precis likadant, att jag vill ha det här dokumenterat. Jag debatterade mycket om jag skulle göra den här videon överhuvudtaget, men jag kom fram till att jo, jag vill ha det här dokumenterat utifall att, så ja, jag vet inte. Jag är okej, liksom, jag har jätteont i mitt bröst. Det kommer att läka och saker som det ser ut just nu är bra. Och faktiskt så känner jag också mig arg över att jag har börjat den här nya behandlingen. Du som inte vet vad jag pratar om, jag har gjort videor, det är bara att scrolla ner här min lista så finns det också. Jag måste sluta med det nu. Jag vill inte det. Jag har ju fått liksom jag har inte ett helt nytt liv, men alltså jag har ju blivit så mycket bättre. Ja, fan och skit och alla svordomar. Ja, så är det i alla fall. Jag återkommer väl snart, och naturligtvis kommer jag ju berätta hur det har gått nu, så att i alla fall återkommer jag ju med det, så vi får se. Jag måste smälta det här lite till. Okej, vi hörs. Hej.